Að segja nekka dæupin. Meðan ég hef það fækst og klost í höttunum og hjartanum. Til það. Þeir sem eru batna döpt, döpt inn í kyrkjuna. Veist þú, erstu batna döpt í kyrkjuna? Svo ertu kyrkjufólk. Og þú hjarta ótt til annað steg, lautar hegar. Sjóttum við sér gangur sem eitthvað kyrkju, svo roknaðu þau. Þú fylgir svo eitthvað svo kyrkjunar læru batnadópin. Mér eitthvað minni. Og hvossi haumamissjónu kann fara öyna sig við kyrkjuna, það mér en gata þú hatt þessum olja og vatn. Kyrkjan sigir að þú erst frelstur og í batnadópinun. Þú skal bara tryggva að þú erst. Og haumamissjónu sigir, vendi kom til Jesus og bóttið við hans aðra kross. Takk með út í honum, tryggva hann í hjartanum, hjáta hann við munnum og þú skalt vera frelstur. Þá blást þú endurföddur. Þá er það hendur. Men svo haldið þeir fast við batnadópin og kyrkjunar lærir og koma sjón og allt þetta her. Og svo eru eiginlega andalíu nalva strönginum sjá fölkjunum þar genga til kyrkjunar her sem blá döptur og halgu skurnar stund, bla bla bla. Og þeir sem eru batna döpt, þeir eru öðlega lint, þeir eru öðlega sinna í, eller öðlega, þeir tar að hjarta bodgist, eller lenast tann vegin að þeir gefa sig undir beisum prest og bisp, bispur til allar, ja. Hatta var bispur, hatta prestur. Og svo er svo gefa til því undir en andlian myndlöka, som bara til at han tann som han ordinær av ur, og i folkakirkene, hvis han hadde bispur, lemmen hadde lust at det bispur. Og de som av opplust, av vidande, av lysen i Guds åre, tar det gjørst og gjeva seg under en hira. Så spørningren, hvor tun hire? Hvor det som evren Hvor Meinar Bjarstalui? Hvor Theodorius? Og så vi og så vi Og for mot vi kommande ta eble døptur tid sier omater jeg sier ta eble døptur Du ska skilja det att ta kvann tutning till att komma få, men alla strängar blev kvätter. Einaste strängaren som var tävare till Herren Jesus Krist, fejren, sonen, halka andan. Du är blöv inte döpter till några mönjhöjd eller kyrkjö. Jag blöv döpter av en strand i Hettlandet. Jag var en bror från Ångland som bara färdes i Hettlandet Til vildarliga tar jeg vær her i 1955. Jeg møtte jo noen gøten her til noen møter ved Fildstallutsinter, og jeg ber han døyba meg. Så han færen, jeg minns ikke hva han han hatt John. John, Johans døybaren, John the Baptist. Men jeg har bare hørt til at han bor i London, tatt av søster visste. Og jeg slett ikke av Facebook, så han ikke fær samband med meg. Det passar mig utmärska väl. Men, ja. Så tar jag höjd i en man, en och kvann till alla. Så är han inte i mig. Jag höjd i en till alla gott sår. Han är inte i mig. Han är inte i mig. Han till alla gott sår. Gott sår är i mig. Jesus är i mig. Det är bara en Iver mer upp till Jesus. Nå upp till Gud fäger, till Jesus. Han är öjnast i mittlengången med över. Ja. Det är alltså sådana som är följade här. Och att det skulle vara så kraftigt och så tjöknen grypande och så bröjtande. Det gör det man inte grönfyr.
Jag har angan, min strangur gånger slett inte in i Falkakirkina överhuvud. Det enaste som jag följer samklang vid lutherska kyrkina överhuvud till är det som Luther fick uppenbära rättvistgering av trygg utan gärningar. Yes, tummel upp. Men det är inte allt. Det är inte bara att du måste berätta. Ja, du måste gänga i köknen, du måste gänga in. Och att få en uppenbering när andra gänga ut det. Och leva i det. Kvätt var det... Jag var en kvip för att jag blev här samma gär. Ja. Jag är inte trött att jag kommer hem från arbetshårt. Men det är det här som jag vill säga att en mittelgång med mig, jag har nämligen hebreerbrev, ja. Men oj, möjlighet är du limur här och du är gånger här så är du på en annan mata oj, en hierarki här. Hebreerbrev 13 tjej minnes till torra som har stjötnarna i vittikon. Som här var stjötnarna i vittikon. Så är du en nudjur, vajkur, limur och kristligam som ska hava mjölk och som ska mätas av öron. Mätas av öron. Och så är du undergiven tör äldsta raj och pastoren. Så är du det. Som har tälla Guds ord till tyckare. Som har tälla Guds ord till tyckare. Kanske är en vantryggvande en fastlärande prästor som inte tälla Guds ord rätt. Skal du äta från honom? Skal du vara undergiven han? Skal du loja han och akta han? Och geva dig under hans stjötn? Nej. Du skal vara bunden till Krist. Och det är du inte bara att du gånger in i möjlighet. Visst är en livande möjlighet och Kristus är högt i övrigt i möjligheten. Så virka hiraner och äldsta röje under honom. Visst har du undergiven han? Så kanst du vara undergiven tör och stadig vara undergiven krist och vara löjtur av tajmon. Och således vara löjtur av krist. Det är det samma som Paulus säger. Vi är i efterfylgjärar av mer. En ta ons och er i efterfylgjärar av Kristus. Han fyllde kristi, han bär till fylgjärs här. Således fyllde till kristi. Men fyrdla sötnen växer du till fulla människor. Du växer till fulla människa. Efesus brev. Du växer upp in i han. Efesus brev. 4:11 Och han till Jesus gav sommar apostlar och sommar profeter och sommar evangelister och sommar hirar och frälärare hade de femfalda tjänsten. Apostlar, profeter, evangelister, hirar och frälärare. För fullkomning hinna höllovo. Fullkomning, till att göra en fullbyggven, fullkommen, så att inte manglar ui, så vi är höjl, fullvaxen. Till att vi har apostlar, vi har profeter, vi har evangelister, och hirar och frälärare. I ymsar tjänster. Men tar er inte här, vi tar ändamål att stjötna, eller dominera. Tar er här, vi tar ändamål att, som Jesus säger vid Petur, för sig mun. Som vi lär oss i Johan, som har tälla Guds ord till tyckare. Att jag skulle tälla Guds ord till åkare. Och djäva åkare att äta fyra kvätt, för att vi skulle växa. Inte som Jakob Dahl och Viktor Sia och Sötna Petters brev 2. Att växa till frälso. Nej, att det är med att växa här av. Tra i hina falsklädes år, mjölk år syns. Att det är med att växa här av, ständer King James och Luther och gamla dansko. Bara växa. Som nyfödd pinkobad. Nyfödd, ta där nyfödd och så är det nyändrfödd. Du rackar frälster. Ta skall du,
tostane gevda mening at veksa. Du kanst ikkje veksa arndu frelstur. Her han ikkje at veksa. Her han ikkje født. Du stå en deir. Av frelst folk stå en deir. Annakort du andliga livande eller du andliga støyn hamrande deir. Det her ikkje mittelting. Ikkje mittelting. Ongin næstan endurfødur. Du kan standa við gottuna til að venda Gud kan strøyast við þetta, þú er komin nær, þú er vaktur og kallaður. Men þú ert ekki frelstur fyrir þú vost. Þú fölð það. Þú fölð það að þú blir frelstur. Ja. Ég elski að trústa hóndina bónt inn á brösti, bringuna, mitt í millin þú varst hér, trústa þá ég trústi og andi inn ég föli okkar sem eitt lúf og eina kraft ég merkja hana að andin búir hér hann búir innanfyrir bringuna og nýri bútin hann búir hér altså hér ég föli það Jeg følte det særlig av alt, da jeg ble endur nødt av 2003. Jeg følte det at, åh, dette her løyve her inne. Jeg følte det at jeg trus til hånden, og akkurat som at okkur truster at du møte. Ja, her er livande inne i her. Fyrir fullkomningin høylavu. Fyrir versk tænastunar. Til at høyre utføra versk tænastunar. Tænastan til at bo av gleibåskapen. Om allan høymin. Men fyrir verk tænastunar til at hør gjera det, men at gjera til høyla og fullkomun, så teg æsne kunne gjera det. Så teg hattra en kollektivur innsatsur. Fyrir uppbygging líkamskrists. Tar du settir her fyrir uppbygging líkamskrists. Teg vil sé at du fyrir uppbygdur. Ég tjekk 8 árnir í sjónsvöldsnum. Så fyrir ég til Úslands og tjekk Fyra är fast till möter och kömmasömnen. Och så där kommer höjmöter så har vi inte bär med kömmasömsö och till era mönjöder. Men så lyssnar har jag upplevt här att växa och växa och växa. Till vid allir komma och önlöjka troarinnar. Og kunnløyga sonar Guds. Et fullkomnun manne. Et merkir fram et til, fram til. Et fullkomnun manne. Fullkomnun menneska. At du blir full møtaur andalega. Full vaksin. Fullkomnun manne. Et vakstrar malunun av fylling Krists. Et, det merkir fram et til oppe et. Vakstrar malunun her et mal så nek som du kanst veksa, så snar at du full møtaur, ta lekst lúti og ancha trætt. Du veri frelstur så langt du lærst, og finnst erfæring og røyndir, og du møtaur, og du veri ikkje brottur. Hette tu. Og så det som du upplever at han har tætt, er ofta han bara endurtøkur. Ja, jeg upplevde det her for 20 år siden. Nu lukkar som herren uppfruskar at her firmar, nu fri erfer. För det är för och tre för och fjärde för upplever man sötne. Ja, hick. Vaxtrar malen är fyllning Krist heter Efesus 4. Nu läser jag vers 14. Ät vid hean och fra ver i öjmöra böden, syfter hiar och hear, och borner omkring vid kvarjun gudslär och vinter. En lärare här så hör du en annan han är intressant att lära eller han har en god budskap så du avskärar av tog och avskärar av tog och avskärar av tog. Det är inte gott. Nej, du ska vita och standa vita. Vi är falsklärare och manna. Så kommer man falsklärare och så tror du tar man östnen. Och snu i en snildlöga. Så att du tar snuner och tar snilter. Tar tala vi snu i en snildlöga. Hver vi tar litt opp av lur, for jeg vittla. Tar litt opp av lur,
fyrir að villa ef við upplifa þær að koma í hösla við fólk. Það trutt og trutt og allt ég það til að þar sem vilja fenga þig til að få þig að falla eða geta vaukan, þar slóa og slóa orð ting, þar finnir þig að kannski þú ekki sterkur í akkurat hæsun og svo koma þar við sunar mæning og þar trustan inn á þig. Og svo tar það sjúkja til að þú tíkja orð frá þá mun, svo opnast og skal þú bara, svo följa þar til að þar skulle bara bröyta þig og þar skulle auðja þig og gera þig, möta þig umforma þig til sutt bøylat, sunna mynd. Nei, ta sige takk fyrir mig. Ta sige takk fyrir mig. Jeg fylgje øynun, Herren Jesu Kristi. Ongen øyer mig. Ongen øyer mig utan Jesus. Ja. Men talande sannløygan og kærløyga, Men jag talande sannlöjkan, vi skulle tala sannlöjkan och i kärlöjkan. Men jag vaksa upp in i han, maxa upp in i. Inte bara upp i, men upp och in i. Så vidare i honom, han säger det av Johannes, tid du mer och är i tecken, vaksa upp in i han. Och han, och det som växer till er han ut här, och du växer upp in i han. Han ut här och tog i honom. Jesus säger alltså. Men jag vaksa upp in i han och i ödlun lutum. Som är hödde. En tag Kristus. Vi är lika om han säger. Men han ska alltid vara hödde. Tu vi är omgant i hödde. Han vill alltid tutt hövur. Och tu är hans här bror. Och lukas som kyrkjan är undergiven Kristus. Och så han ska äkta konan vara undergiven sin man. Till henne han är henne hövur. Lukas som Kristus är hövur kyrkjonar. Att ha bort konar, Larsen. Vers 16. Fra kvarjon, det vill säga fra Jesus, allt likame, tatt sammanfällt. Du vet att det är sammanfällt. Ting fälla samman. Så är det akkurat som skapt till kvart anna. Akkurat som hånd i handska. Det är så fällda samman. Eller att du lägger parkettgolv. Och så är det till klick. Klicksystemet. Du vet att det är... Nu är det sammanfällt, så är det fast. Lika med sammanfällt och sammanknutt. Vi tog som kvör lior vajter. En lior vajter ett, en annan lior vajter ett annat, och en tre vajter trea. Och så är det allt sammanfällt. Akkurat som cellerna och allt och lika med är sammanfällt. Det är sammanbund, bojnagrinden och allt. Det är sammanfällt och allt färd. Ordrar från hötten. Det fungerar så att han hötter er där. Och hötter er Kristus. Samma knutt vi tog som kvörlir vajter. Samsvärande vi virknavar fotlo virkanerna. Och i maten hon tja kvörjun parste. Maten hon. Virknavar fotlo virkanerna. Effectual. Virknavar fotlo virkanerna. Til så som god virkar ut där vid andasynen. Så som god har givet här att hända. Virkarna och i maten. Till er. Hvordan nekt du finns av Guds anda. Tja kvarion parste. Ger ötting av likamen. Detta virkar ötting av likamen. Ta vi tända kvarion öron. Till uppbyggingen av sig självon och i kärlöka. Sig självon till likamen självon. Og i kärlöka det är inte att sucha med fingrarna och bära ta sig mjukt och omgående avtala till kärlöka. Så känner du slett över hövr i kärlöka. Visst du har aldrig det? Slett inte. Kärlöka kan vara en flöntja. Och just nu vid munnen. Men inte en flöntja som vill öjlätja men som vill rattlöja. Kärlöka är motivet. Kärlöka går in i hjärsta. Tog hans gott tåsa mjukt och tal kundelje och omkant si ett övrigt år som bispor. Men det som bor ut, det som bor attanför, den anden som är ut där som viskar djöknande och det som tar främor, det är satans arbete. Men du är så fittor och allt det där.
som vi spør. Til det som stender her. Vi falslaudun manna og snuun snildløyka til er til sniglar ui i tjadamun. Hver vi tar litt jo på lur fyrir jeg vittla, for at du kunde tro at du har vært fra gode, men så loja du det egentlig av brøya vei. Faktisk er det ikke. Det bare det som god har lett i egne opp, tja, som suttja da. Det suttja da. Det øktast. Og ta i blind og høyre øyn som ser to som stingin, så halde det til han er ører. Øndur og alt det der. Ikke utan så til lusta negv, til ganske lusta møyr etter tog som sier til en falsklæreren hun, og så, hvis det god ser noe til tåret og leter opp tåret eio, så øktast det og undrast det knapt gjerne. Ja, nei. Moin strongur, ja, jeg skal si at der. Til altså kom jeg her til at han gonger og jøgnu Krist, bære jøgnu han. Altså, jeg fer ikke til prest eller til nekran troboare eller nekran for å få samband med god. Jeg har hans her år og jeg har min knø. Og jeg har min munn. Jeg kan bodja med hver som helst. Og ta gjerrige. Og han høyre meg. Han sværar mer. Han sværar mer. For tre min døven så er han så lurt det etter øynene som var det første hans fem tjei uten etten. Manuskriptene og allt öll vittnen alla dessa tøyingarnar ta finnst du isa fotn og tøyingarnar som hefa fyrst hans fem sjæg og han vittgjörd det her. Og jeg hei brug fyrir hann styrsting og jeg ber herran, jeg sier herri styrsk me, jeg sitter jo lurste. Så tætt jo bøyblina yfir til munn og så bæra opni bøyblina og hytje. Og eginni, altså jeg hef utan að blei allan nekka sig, ég bara opna og ég opni á fyrsta Johannes 5:1 til það sem ég hittu nýr á. Það var bara það fyrir mér akkar sem hygg. Ég sýtti hér í Guds anda, ég bý hans dyrst mig og hætti það mest hætta ég versi út úr búblinni, tú hefur tótt og hér sýttir áinn og verjir og vidjir þetta hér og tú það sýr ammenn og tún í hjarta, tú gefi þetta hér til allförja folk og þeir forstanda þetta ekki enn, men higg, nú tekur þú bíblina og opnar hana bara út hana hitja og svo hún opna á tói blæsuginu som það stendur á. Það hendur ekki af sér sjálfun. Altså hún opnaðist á blæsuginu 321. Það hendur ekki af sér sjálfun. Ég það var þetta. Vist þú ekki vorst það. Svo tökast alltaf það signaði mig og styrstu mig. Rattilega negf. Það gjør það. Ná, ég fylg ekki til að vera tíkum fyrir mannum og það stendur Guds orði kennitör som arbeta til að virka tíkara mittlun. Kennitör. Og tör som du letur avvirka þig. Tör som du letur mæta þig. Tör som du higgur upp til og yfir höfu fylgir. Kjentor, vir sikk, vir vísur ui at tar eru ekta, at tar eru sannir underhýrar. Bublin tosar om það ui Petsbrövnun, at vit eru underhýrar, yfirhýrin er Kristus. Det vil sér at ankur fylgjir þær. Og erstu sundarskóla lærare, så fylgjir ankur þær. Erstu papuja trímum bötnum, så fylgjir þær þær. Sådla svo. Onkur sér upp til tóin. Svo við það var öll ábyrgd. Svo öll að svo. Eft við vísa rætt að lói. Eft við pöyka rætt að við. Og svo er það östin til að allt okkar lúið áin vittnesbúrur. Prata við en mann og jár.
Jag kan prata med en fyr, men kom och prat med en, vi pratar andaligt. Jag känner sinnar, det var äldre med över. Jag känner sinnar till honom, jag röstade honom för en son och sälja hästen här. Jag också ödrar han, ja, och han, ja, jag snackade, han har en väldigt med över, en tryggvand med över. Jag visste det att papen var inte akkurat här, men jag ville loja han vägen och visa att det här och sånt, och vad signar han. Och han har ju lust, ja, det har hört ju med linjen där, han har ju lust att med er. Ja. Nej, så det är stortligt. Det är stortligt. Det är otroligt att jag kan sitta hemma och tossa och ösa av Guds åre och säga allt det som jag har brukt för att säga. Och att folk när som helst kunde täcka en telefon eller en iPad eller en tält och färre in och hitta ta passa tajmon. Hver det så är då? Visst det vill jag? Och att jag inte behöver finna något avvist steg och i havn eller Klaksvik och stanna och ojla här ut i en torge som man är må att bära för 20 år sedan. Tar man er utfrister och utbläckar alla stegna. Det är så snart det. Det är så snar det. Är du ordentlig sannor? Är du en sannor frälstor präster som talar oss och rätt? Tur utbläckar. Tur kort ifra. Och en rättpullare signar vi kort ifra. Så vi tog kort ifra. Och i kyrkjen. Hvor är Jesus av kyrkjen? Staten och Satan. Visst du spyrt mig? Visst du god iverhöver brukar kyrkjen näka som helst, så är det in spite of her. Så är det hävast, så tekar han ett ampo upp som är ofärdlig av annat. Men kanske ger han det, jag vet inte. Men jag vill bara säga att det som Gud brukar, till hans är det år. Ta ett övertälla rätt. Här som det övertälla rätt, det kan tälla skvär som helst. Och av kvar som helst. Men det som börjar jag vill säga, det var det. Är till omlöjt det som har gjort största bröjning och största utfrågan. Och vaska man i äger klar så är det allt klart. Det är dauperen. Dauperen, inte badnad, inte kyrkodauperen. Nej, bibelkodauperen under vatten. Som frälstor. Han frälste mig inte. Han bara kristalliserade det hela och gjorde det fast. Men som det ständer att han är blå griven. Och näka nytt röjs upp. Men det är som bålst. Men det är som bålst på att det som händer i frälsene. Men det hela blir bara gröjar. Och hur min myndlöj är och allt det här. Och vad är det? Och så är det faktiskt det som jag vill säga. Nästan mest av ödlund. Det är att det är döpt. Dauperen verir som en innlig mann. Det här det är. Ta är det färligt. Ta är du ganska utan att vilja det, utan att också om det. Andaliga under en myndlöka som gott kan släck sig vera god. Är du andaliga under mina svarta löj, så är du inte under god. Är du andaliga under mina bjärsta löj, så är du inte under god. Är du andaliga under Theodorius, Nosshöd, så är du inte under gode. Är du andaliga under Jägman Fruksine, så är du inte under gode. Gör så väl. Så vad är det att säga, alltså, hur ska du vara, alltså, du är inte baptist, du är inte samma, du är 20% av färgen och 40% i kyrkan, du är pastor av kvarkon. Och du är inte en gång pins eller karismatikare. Vad är du med vår? Vad är du? Är jag en kristen? Kanske är jag ett nutslä. Är inte kyrkjefolk? Är inte hemma med känns med vår? Är inte baptist? Är inte pins? Är inte karismatikare?
ikke åndstakt av hæsum, tog i öll hæsi. Kirkjufolk, og i trunni av at vera rattforskjørt vi tryggva løgn utan gjerningar. Heimamsjonsmæver, og i trunni av at at evangelisk skal boast og du skal tryggva hjertan og takka mot Jesu hjott og han vi munnen til frelsu. Baptist, og i trunni og lærni om det at ta ut av frelsu så skal du døybast av sonnen, ikke av nudjon, døybast av sonnen under vatn til navn, eller i navnet fægisinn sonarens og halga andans. Og kvitsunne med over til at døypter i halga andanen og elde, og karismatikare, det kallast karismat, til at kjenne til og oppleve nøygavnar. Så ikke åndstakket av oss nær, men alt. Adventist ikke, det halde jeg tar å lære en falsk lærer. Jesus røys opp første dagen i veken til sunnedavur, og det stender fer etter fer etter fer etter fer og i skriften at de møttes første dagen i veken i Nya Testamentet, altså samkommen. Hun møttes første dag i veken, ikke sabbaten. De møttes første dag i veken, hvor du tar røys Jesus opp. Det gjør angan tøytning. Det var hun møttes månede, så gjør så vel. Så det det. Men jeg kjenner en bror, jeg kjenner en baptistabror, som en bror. Jeg kommer en av vidjammen nu om en av viku. Skal være et sommer tog der, og hjelpe meg å bøyta det sørste ut fra Amerika. Han baptist, ikke, da vet han vel. Og jeg tror ikke det er ræta og ta om ting som videre er samtidig. Nå er lett her litt. Ta seg om det som jeg vet vi kunne være, det er nekve vi kunne være samtidig om. Men spyr han inntil, eller sier han akkur dundrande for kjærst, så sier jeg hva de halte. Men respekt kan bare finne seg sted her som hun ganger bo av veier. Hun må ganger bo av veier. For jeg vil ha sånn respekt. Ja. Nå har vi mått høyt Jesus Kristus, til hånden undergiven. Men mot hjärsta stålare på avvisar. Och som jag tar i lustig efter så lustig jag sera gajisliga. Jag har ett gaj i öra. Och jag tar inte till mig. Tar i lustig efter Leonard Ravenhill. David Wilkerson. Peter Rockman. Ja. Ja. Så du sagt att det är bäg pinsar och baptister. Som lustig äter. Men det är alltid så att man äter något sån här och spöjder och sin drut. Ja, nu snackar man att här. Här är det släck i ögonen, så lätt det är färd. Ofta tar jag bara spåla fram. Visst är lustig äter omkring. Det är ett annat värld som jag alltid har att säga. Så här du. Ett år från en man. Visst är hans här år. Och till hans här mening. Till ångan myndelöka under god. Utan till er samsvarande vid hans här år. Det tradition och det lärare som kyrkjurattningar har gjort sig, men som inte är bibelska lärare, så är det här galt, så är det egentligen farseare. Farseare är folk som ger sig sina egna lärare och halta manna sig eller sina egna sier, tar gera Guds år av ångare virkne. Tar gera Guds år av gildot. Du tar av tidsje vi och mötidsje sier, og det tar djev øren falken sier at halta. Men leip om Guds bå. Lær det falk ikke Guds bå. Tar det ikke vi god å gjøre. Ta det så. Så hatt det vel det lykkes godt på i. Hatt det øyla viktig ut.
ta må vera bøybilst. Tog det sige at jeg lurte etter ætlun, men solgte alt det som du fra, nå jeg til falsklæra, jeg var ikke. Og jeg finner mig ikke oi av å være tegnan til behandling av nøkron, du veist, at han skal gjerne vaska meg og møte tog som jeg var ikke. Det skal jeg ikke Tui at det nekka som øyder æsne. Snuir snildløyde. Falsløyder, du veist. Og æsne, menneskjansli styrstje, menneskjansli vysdomur, og summi og tosa så kjøtt, og tosa så vel, og det fenga det vi åren, og du veist, så du knapplegane, du är svär att du han lötna tankar du är ju klar att svär du har faktiskt blivit ärvid eller så du vet och stäv för du ska ha alltså jag har alltid haft det så att andlig ting tema arbeta i mer jag må läsa och jag må gänga turer och huxa Og tosa við mig sjálvan og spyrja góð og tosa og tosa og tosa. Svo at eg føli at eg hef tukta í gjögnum. At eg ongi ettir, eg skilji þetta alla holdin á því. Svo er þetta komið inn í mun anda. Og altså, mun andi skal mætast af góði. Og jeg skal hava fri við það som jeg tryggvi og hava tíkju við. Og man ekki tryggvandi fyrir at vera en pastor av omkring samanhengi. Man tryggvandi fyrir at hava samfélagi gud. Og svo det ósnið til at jeg kanskje øyndan fyrst i fyrjun at suttja til King James-bibelen Guds røyna varvvåta fullkomna år til okkar og idea. God gævda vi uiblåstre, og han lov vi a varvvåta da. Hver det? Ja, King James-bibelen stendur og røttum grundarlega bæg i Gamla Testamenti og Nudja, og så hun fun pussa, og så hun steg i 400 år, hon Og hon vekser bara. Hon ikke for noen høttafalle. Og alla bøyblir samarbeider seg vi hana. Det samarbeider seg ikke vi kvar i æra. Toi hon standarderen. Hon standarderen. Det hon. Om det damande loj. Og folk tåse om opprona handrydene. Du kan ikke samarbeider nekka vi opprona handrydene. Toi du hev det slett. Det slett til. Du kan stava en version, men det mervitande är 24 versioner av Gamla Testamentet. Att du vet. Och så kan det flockas i två eller tre balkar, men också innanför kvar en balk så har du utgaver. Här tryggvar vi King James tryggvande. Är god till att haft omsjönvisen här och valt ut akkurat. Hette han vill ha en standard ein haksta myndlöka, til svo rævlandi hvað sía, at er ein avvísur myndlöki, at þessi er fullt av lauartekstum som er, og þú veist, ja, hver er búið sitera þau? Og svo snakka man bæru um þegar mann sem rangandi við er. Ná, við standa okkur King James búiðinni og við lúst sétt nukknur. Góti lífur við það. Hann kom við er. Og så kan man tøye King James-bøyblen til først. Så hev du henne her. Hvert år, hver fyrsetting, hver saknår, hver løsningar, alt er bare som det stender ut i enska. Bare av førskun. Halleluja. Takk og lov. Amen. Faktisk det så at tar man døptur, men ikke til enn av mann i høyt, men til Jesus Krist,
i haven och även till fält även till fält i en bror. Och tar man hevor en bibel som är ens högste myndlöge som inte är bibeln tjå här som två mun stora lejden och i landen. Ja men så är man alltså en läskängare av en ärarver. Så att det är en läskängare av en ärarver. Men då är ju ortodoxor som är vajtskvätt och konservativer som favor. Bibliotryggvor, det vill vara. Men einaste myndlöjtje är Guds år. Jag vet att jag gav mig under det. Ta er under Jimmy Krist. Ger jag uppröst mot Guds år. Ta er vet vad skriva ständer. Så ger jag uppröst mot Krist. Det vill jag inte göra. Så att det måste komma här till att vi stannar av ena. Anna mine hoit. Da mot kom her til. Schönheit. Og jeg skriver jeg til, tar vi byrja, og så skriver jeg til, ber jeg til Nico Verhoef, som kom her og hjelper meg til å hjelpe meg gang til å byrja tøya. Og jeg skriver også til Gail Ripplinger, som har skrivet seg bøkene som åpner om henne i EU. Fyrir King James bibeln, Gail Ripplinger og bor i USA. Og tar det svært kom, og jeg skriver, vi er så fager, men vi, skulle man byrja ved når man høyde allikevel? Det er bare två, kanskje trutjer, nu så trutjer, kunne være fyra. Men det er til vårt, det er øyla lydsligt. Tenk av samme svært. Annar frá Sveis og annar frá USA. Sverre ver. Her som tvei eller troi er samankomne navnum munnen. Her er jeg utar av mitt. Ja. Og til det. Til er en munn i høyt. Til er å komme saman. Her som i öllum fyrir dal i halde Viktor Øystein sig at her i Hebreabran 25 at skilje dykken ikkje fra dykker av møgnhøyde sort. Her sier King James djevest ikkje vi a koma saman. Så som sier i Kjassumun. Te er nekka holdt anna. Skilje dykken ikkje fra dykker av møgnhøyde te er synd affæra fra øynar møgnhøyde blu et anna. Så er det vorst. Så det är ognarskapur. Här är onkur som har varit bänge för att missa folk ur kyrkene. Och babsan har varit bänge för att missa folk från sig här. Det rätta är djävulskt inte vi kommer komma samman. Jag ska läsa då i enska King James. Hebrews 10:25. Rævlig små skriften den er. Not forsaking the assembling of yourselves together. Not forsaking. Da vi leser førsko. Så får vi det. Så som skriver stenter. Ikke ivergevande savningina av okkun sjolvun saman. Not forsaking the assembling of ourselves together. Ikke ivergevast, ikke ivergeva. A geva iver til at lata vera vi. Savningina av okkun sjolvun saman. Vi skulle savna okkun saman, vi skulle savnast saman.
Vi skulle mötast. Det är det som det är. Det är inte åknarskaper. Ja, det är gott. Vi kommer samman för kvann annan. Så att jag har bruk för det här och du har bruk för mer. Vi har bruk för kvann öron. Det är inte åknarskaper här. Jesus øyr okkur öll. Hattu það. Amen. Það sem gæf mér frí fyrir dæpunum til ratta dæpunum. Til það sem orðið sjálft sigur. Til það sem du kannst lesa og að linjinu. Það sem orði sigur, ekki tradisjónin, ekki en gang agomul bröf, men orði sjolt, Guds orð til okkara. Markus 16. Hann ui trúir og verur döptur, skal vera frelstur. Men han vi tror ikke skal være heldømder, shall be damned. Han vi tror og være døpter, skal være frelster. Kirsten, hun døper folk som ikke trygg var. Arne trygg var. Guds ord sier at du tror fist. Så vil du døpter. Uppåter stendig skriva i Guds åri i Gjerningen Apostlarna 8, til rødt til Bibelene. Se det ikke klombor eller neka som helst. 8, 6 og 32, la meg finne det. Hirmauren og Filippus. 6, 32. Og som tar fjord av vei så innan kom og tar et øynene avvisen vattnet, og hirmauren sier, «Sui, her vattnet!» Han må hava prætika fyrir nú døpun øysin. Tu hir mærun sigir, hik er vatn. Hva forar mær að vera døptur? Så han hefur sagt, du skal tryggva og vera døptur. Og her sigir, her innskir han að blá døptur. Og Filippus segir, om tu trúst vi öllun hjarta tøynun, så kanst du. Til en treid at du skal tryggva fyrst arend du verur døptur. Og han sværa i etryggve at Jesus Kristus sonur Guds. Og han skipa i vagnen å standa stillur og tar for nýjur bægir inn i vatne. Tar for nýjur down into the water. Tar for nýjur i vatne. Down into. Og han døpte han. Og tøy var det kommer opp ut ur vattnet. Opp, out of the water. Forstå, man kan godt tåse lattere av enskron. Up of the water, up out of the water, up out of. Eller bare out of the water, men up out of. Da har det vært derfor nyer og ui, innui. Nyer ui, nyer innui. Tar var ui vatne, tar stau ikke bare ui vatne nun, tar var ui vatne. Tu færst nir ui vatne. Her vatne, tar funnet ut vatne. Han kallt ikke høtte nir, så fikk nekka droppar av høtte. Tar færu bægir nir ui vatne. Og da griska åre baptismos merkir to plunge into water. At dykka Døyva, dukka neka nýru í vatn. Að dukka það undir. Og dæupurinn hefur það þann symbolska tutning að við skulle vera grífin. Nær du sé nekran grífinan við að fá syndra mold í på hötti, nøy, hann fyrir undir. Það þú verið grífin sem fyrir undir mold.
Lugalau skal du under vatn. Satan hefur stjóli dæupin frá dæmum kristnum. Gjört han til batna dæup. Og så brukar, så, altså, og til, til gammal, til lengst sér han til hendi. Du finnir það í úrgamlari tói að það brukti bara onkra sjél, du veist, til að dæupa vi. Nega dropar på höttu, nøy. Og það dropti einu kvön bóna vegin, eller rattlega tullja. Men það bøybilska at það dæptu fólk sem eru komið til trygg. Þetta bøybilska, þetta sem stendur á linjunni. Gjerningar apostlana 8, 12. Men ta í þeir trú og Filippusi, prætikandi tingjini við vujjandi kongadum og guds og návni Jesu Krist, þeir trúu. Þú orði ég les her, þann som trúir og veri döptur. Það horfðu hann prætika, Filippus, tingjini við vujjandi kongadum og guds og návni Jesu Krist, veru þeir döpt hverje, bægi menn og kvinnur, punktum. Menn og kvinnur hver? Og Samariu. Åtta det unge bøtten i Samariu. Begge menn og kvinnur. Åtta unge bøtten. Du leser ångastan i skriften jeg bøtten var døpt. Det leser du ikke. Du leser trusjafir og hushansara. Han og allansara. Lydia og öll hennara. Du veist ikke, du fært ikke uppgivet hverju það eller hvers lydel það eller nekka som helst. Du veist, her måst du lese inn ui tekstinu, það finnir mig ikke ui. Meiri bókstavligir enn svo. Ég tætti hvers orðfyrir fullt, það som Gud hefur letið standa á linjinni. Ég les ikke ting um mittlinjinnar. Du skal tryggva persónlega áren til kannst vera doktor. Og du sagt, menn og kvinnur vera døpt, og Samari døpt der menn og kvinnur. Det sender ikke bøtt. Du leser, du finner angastegn at bøtt vera døpt. Når så må du bare løyte etter omkring øren, så er det annet for at du vil føre bøtten til Jesus, han skulle legge sånne hender av det, og valsikna deg. Og ta for av hånden, ta for av døymen at de skulle gjøre det. Og Jesus sier, for ikke løyte til bøtten å komme til møyen, til å slugre kongadømme gods. Så gjør det hatt til døp. Du finner ikke døp innanfyrir kanskje 200 vers, eller trus vers, til vinstru eller til høyru, fra tu stænum her som hatta stendur. Og så gjør det hatta til døp. Man skal lesa ting i sinu konteksti. Han skulle leggja sånne hendur at jeg vil sikna deg. Teg vil du fåra, og han sier ikke fåra dømmen, til kongadømmen Guds høyreslugun til, til øysen til torra. Ja. Men du leser ikke i skriftene at småbøtt vil ha døpt. Du så gjerst du til at du kopper tingene i høttet. Du tror vekser deg opp. Hvis det ikke frelst, så det døpt, og så får du vite at du døpt, du kristen, og så det ikke. Allikevel, så kan du halte til at vel til stender, det stender slett ikke vel til. Og så sier prestanir og kyrkjan de som døypt til gjørt til gudsbøtene skulle bare trykke på at det det. Og så det ikke allukavall. Så det falskt. Og det det falskt. Nei, du døypt og du frelstur? Trus du? Var du ikke blod frelstur av døype? Hvor så det så? Du blir frelstur av å bli frelstur. Men ta du frelstur, ta du kommet til trygg, ta trus du, ta kanst du bli døptur. Og blir du bare døptur til Jesus Krist, så som skriver stendur, skulle døpa det til han. Eller i navnet feirsen, sånn er en så heilig andans, så vera du døpt til Guds, ikke til noen annen, du vet, da. Så vi hans her,
Det må ikke vite du. Og Paulus nemlig frødde seg iver at ikke var døpt til, han ungan døpt, for det skulle halda til at han var, at han var døpt til hansara. Så ble det hansara partisaner. Det ville Paulus ikke. Han ville at han skulle være tilhøyre Kristus. Kristi. Matteus 28:19 færi til þess vegna og læri allar sjóur, døypandi þeg og í návnu fægirsins og sonarins og halgandans og í hansara návnu tefðu sig að svolna blúman að man skal døypast til hansara návnu og í hansara návnu men þess að læri allar sjóur þið að búa orð og svo það svo vita við það frá Örum við að samanbæra skrift við skrift svo vita við það til her som orðum blöðt ekki mjóti og þeir trúu. Það var þeir sem blöðu dörpt. Amen. Rom 6 3 Vita þeir ekki að svo mennkir af okkun som veru dörptir inn í Jesus Krist veru dörptir inn í degi hansara. Við døypt inn í deyja hansara. Við gjørt ótt við hansara deyja. Fyrir at svo døyr nekka vorstu. Ta gamla skal dodja, ta døyr ui tui. Við tui grífin við honum við døypi inn í deyja. Grífin, til það sem sigi tumastu undurvatn. Að få hann nekka dropar på höddi ekki døypur. Jeg sier akkurat som til som badna døpt, til ikke døpt. Det kunne være frelst, men til ikke døpt den. Tog det så forvirra jeg. Tog så ikke det dobbelt, tog det så vøyk. Tog klara det ikke, tog klara ikke er rista du kun leis av falkakirkene og hennara lunchum. Til suja dobult. Til blua bedara, til blua vajk og knövnu til að tajtet høyra Jekvan Fruriksson prætka fyrir dikun. Tujtet eru for gandai. Tuj eru vi grivnir vi honum vi daupi inn i deia, et, luga som Kristus ver röstur upp frá tomin deio vi durd fægirsins, En ta sólaus skulle vit genga og nudjloika lufs. Vi durd fægirsins trehøyla enten. Så skulle vit rysa upp til nudjloika lufs, et nytt luf. Og til òsne durd fægirsins som gjer til a luika lois til en samarbering her. Guds durd høyla enten vakti upp Jesus. Fyra Petur 3:18. Han var livande gjørder av andan. Durd fægirsins vakti upp Jesus. En það svolir skulle við gengu nýtlöka lúfs. Dauprinn gjer það ekki. Dauprinn er bara ein vittnesbúrur, ein ytri stafesting, ein vittnesbúrur fyrir öllum heiminum. Men það en kraftig vittnesbúrur. Dauprinn ekki sakramenti. Ongi til som öytir sakramenti. Gloym að þú nekrandi hefur horst orð sakramenti. Orre sakramenti gongur bónt inn í Vatikani og nýr til helvidis. Orre sakramenti komi uppur helvidi til ekki komi nýr í himmelnum. Til það finnst ekki í Guds orre. Það sem finnst í Guds orre til forskrift. Til Guds forskrift að við skulu minnast herrans bor, minnast hans að deyja við herrans borri. Att bröda bollan och dräcka vin saft samman och det är Guds förskrift att de som är frälst är kommit till trygg skulle döpast till Guds förskrifter inte sakramentet vaskar du allt det här över en kamp ut och bära teker vi tog som Guds år säger så blir du vaskar och du gör du frugor och du sart allt lort du sart vad är av gode och du sart vad är falskt
Hvað manna bó og manna sigir borin vojari á lutherskunum og katalskum prestum og pafund manns til falskt það. Falkakirkjan falsk tvörstur jöknum. Alltså, du frekkur. Men det som satt, det allt det som stendur i Guds åre. Og öttast du yfir det som vi nu har sagt, så det forgandaur. Du öttast du vil sjokkeraur yfir det at jeg sier sannlagan om kyrkjana, men at jeg hef i Guds åre upp, det burde du ikke öttast yfir. Du burde öttast yfir hitt. Här som det lära manna bo och traditioner hade alltid varit så. Hur fan på att Luther, Augustin, kyrkjefedrarna, bla bla bla. Och det ständer också bögon här, gamla riton. Att det var vi tidigt om kyrkjefund i Kartag, 200 trus. Och en här är flöjt i att det. Det kunde alltid äta lort. Inte tvejfalsk flöjt för kvart där vi tog i. Og en kyrkjefund i Kartake, nær som helst, om det så var i 120. Det kommer ikke opp av samme støy som skriften selv, god du giver meg sitt år. Og jeg vet det her, det som ikke kan lese i Bibelen, det som ikke kan lese i Bibelen selv, det kan fænen skøyne seg vinner i helvete. Kanskje si at det grøyere og kraftigere, og ta møgnet. Det sier så kraftig at du skal skilja det. Guds år Guds rødd til Bibelen her. Det som stender i henne. Det tog vi fylltja og vi fylltja ångonøren. Ångonøren. Det så vel. Grunden fyrir kvui så kraftig i møte. Sakramentalismu. Sagt du, ondje øyder sakramentalistiskur kristendomur. I møte sakramentalismu, tog jeg en falskur kristendomur. Tog jeg i møte sakramentalismu. Tog jeg du setur upp sakramenter og i stegin fyrir frelsuna. Som ikkje frelsa, ondje sakramenti hefur nekrandu frelst og øynast og øynast menneska nekrandu. Ondje pressens hånd, ondje allt där knelande näka som helst. För allt där blå döptor eller näka som helst. Kommer över näka som helst. Tessum frälser. Det är personlig hjärtatrygg. Av Jesus Krist. Att han dör i personliga fyrt här. Och att han ser att blå är betalning för tunna synder. Och att du personliga tecker i möte tog. Vi är när det är uppenbering att det är till tog att Guds ande kallade. Och det händer i djöken prätikan, sanna evangeliepratikan. Tog förklar Jesu tingene nu. Det är glädjebåskaparen som är Guds kraft till frälso. För kvant han som tror kvarjon. Tøy som gleder på skarpen sier. Jeg så når Guds døye fyrir til av Golgata krosse. Men? Og så blod det til verlaka fyr. Så trusste du. Gud gjev det inn i din anda. Herin. Du vorst. Du føler det. Etter kom inn. Og det fyrir seg sted etter. Og så åpna du munnen. Og du forteller. Det som langt bor, men tar du åpna munnen og hjottar, ta kjemur flow, ta bereda flua, ta kjemur propren ur, ta bereda lufsens vatna streyma, ta blod livand, du måst kjennas vi Jesus. Vi hjertan veri tru til rattvuse, men vi munnen veri hjottan gjörd til frelsu, du måst hjotta til frelsu.
at det så. Flett så, så. Men døperen frelser ikke. Døperen attorsværi av en gauar samvisku. Dahl sier at til bøn om gauar samvisku. At vi at tei og i døperen bia god djev nu gauar samvisku. Ta ber bo om te at man egentlig døper en avfrelstan. Det det man gjør. Man døper folk og det frelst. Ta i sannløsken tann, bøtnene til frelstun høylav. Det bjørst ikke døypast. Så skulle det lærast opp og isen her, og ta i det kommet til alders og hava sin egnu personlige trygg. Ta skulle det spyrjast om de ikke nu vilja døypa seg. Fyrra Peters brev trúi frá Atjan. Tí að Kristus æstin hefur eina fyrir líi fyrir syndir, hinn rattvúsi fyrir hinnar eurattvúsu, að hann måtti för okkur til guds, verandi tíkina av lúfi í kjötunum, men lífandi gjördur av andanum. Vi kvarjun æstin hann fyrir og prætiga í fyrir andunum í fangsli, vi kvarjun, vi andanum. By the Spirit, vi brukar andan, föran. Och prätika för andan som var i fångsle, det var i paradiset, inte i helvete, men i paradiset. Det höjla från gamla testamentet som var gömd och hjärta gärare när. Det ris upp vid Jesus och för till himmels, vi genom tar han röjs upp. Vers 20. Som ankon tog var ålutner, tog öjna för Guds läng med att boja i adöv och növa, medan örsken var i fyrröjtjink. Hver og i fåar til 8 saler, vær og frelstar vi vattnet. Men så sier han, du skal skilja til rett, vær og frelstar vi vattnet, hin lukka mynd vi kvært, enn ta døbor nu æsne frelser okkun, men det skal æsne skilja rett. Du, det stendur, ikkje bursdurtøkan av euronsku kjøtsins, sagt du, døbor frelser ikke ofrelst. Og døbor frelser heller ikke okkun til evangeliet som frelser okkun, til okkara tryggf som tekur dem ut til Guds nøye. Men døbs handlingen frelser ikke. Det gjør den ikke. Til det stender ikke bursdutøkken av øvransk kjøtsins, men attorsverdig av en gauare samvinsko møtvis gode. Døbren ikke bursdutøkken av øvrønsk og kjøtsins, men døbren attorsvære av øyne gauar samvisk og møtvis gode vi opprøsten Jesu Krist. Døbren attorsvære av til tunn gauar samvisk som gjevur et attorsvære til Guds. Hvordan kan du ha gauar samvisk? Tu ja tu æslongu vaskar Jesu blóð. Tu hevur longu tíðju við trygg. Tu æslongu frelstur. Tu blóð tætlu verlaga at hin lúka mynd vikvært. Vikvært. Jo vit her at tei blóð bjarga jöknum vatn. Vatn er blóð tæmun til bjarging. Men det var orsak av tog at de var i ørskjene. De var først inn i ørskjene, så kom vattnet. Hadde de ikke vært i ørskjene og bare vattnet kom, så hadde de drukna ved hinnen som drukna av. Det var til at de var i ørskjene som var det som bjerga i dømen. Vattnet var det som Gud brukte. Jeg drepa høymen, men bjerga tøymen og tjekk noen vatten. Vattnet var godt nok til å bjerging. Men det var ørsken som bjerga i dag. Og i ørsken i Kristus, vattnet bare en deg. Vattnet gjør en skillende. Altså, nå tar vi om døbsvattnet. Det dreper høymen, og dreper til for i høymen. Det gjør det deg for i høymen.
Halleluja. Og heimen deg han fyrt her. Og her stendur at det ikke bursdurtøkan av auronsku kjøtsins, til å si at vatnen sjålt rønsar ikke auronsku ur kjøtene, til at Jesus blei. Til å vaskar okkur. Hva så døperen? Jo, det det sørste jeg vil lese. Og i føreske King James. At det atur svære, ikke bøn, men atur svære. The answer of a good conscience. Atur svære av en gauar samvisko møtvis gode. Så det handlingen av en frelstnum menneska som tøkk og lov fyre til som du langt kunne finne i trynne. Det måste være frelstnum enn du vil døpter. Det den bibelska læran. Det har vi loksins finnje rett nu og i føresko King James. Enska King James sier, but the answer of a good conscience toward God. Dahl sier, men bøn om gaua samvisko. Og ta få deg omgantui. Ty te færa for kjerstan vi. Ta kopp ötlina høtte. Hattet jeg. Jeg får jeg bare ikke atterhalt kvöld. Jeg sitter her i røgnet at gjøre rettingar, så kommer bare tanke, atna tanke til munn. Så du, til 20. sust, så må folk være frelst. Du spørst at folk, og kyrste folk, du frelst du gøy? Nei, men kyrste folk. Hvert nytta da så at vera kyrkjufolk? Hva nytta da alt fra A til Z hvis du ikke er frelstur? Du har ikke fengat det som alt dreier seg om enn. Det ikke verst, det ikke verst nok så negv eller og sindur, faktisk ikke. Det ikke gagna der. Fyrir du verst, frelstur. Ta gjevet deg opp på mening, og herrens bor, og alt. Og du rettskikker og rettryggvande, så snakker du ikke om sakramenter, ikke engang som frelster. Det ikke sakramenter, ikke. Luther snakker om det, det bare tve sakramenter, det ikke. Det forskrifter. Ikke bare tvær til nekva forskrifter under Nye Testamentet. Herrens bor og vattendauper tvær, ja, til tvær av dommen. Nekva her. Vi var kjente tjonabande, vi var kjente bøtten, vi var kjente tænaren, vi var kjente lusførslo, alle mulige forskrifter. Ja, hver dauperen som forskrift? I Matteus 28, vi tar en lang lista. Det som alt gonger ut på at det mennesker skulle være frelst. Hvis du badnadopter, kommeraur, gonger kyrkju reglige, degnur, ui kyrkju ranun, mala i kyrkjuna ui summar, kjenner prest, og dittin og datten, men du ikke frelstur, så fyrt i helvete. Du vil kyrkju hvern sunda utun løyve, du vart i helvede. Du måst bliva frelstur. Frelstur. Hvordan du blir frelstur? Du krasja frontalt vid Jesus. Eller han krasja frontalt vid te. Du søker han. Det kan godt merke til at du råpar utlands herra. Og søker han og byr kvarskvald herre frels med, så blir du frelstur. Jeg ber kvarskvald i trudjamaner fra 15. oktober til 16. januar. Tog hans råkne ut hvordan jeg går det til er. Men jeg ber konstant herre frels med. Og han gjør det. Halleluja. Han vil også frelse til. Amen.